och välkomna till veckans avsnitt av Sparpodden. Podden där vi pratar om allt som hör sparande och investeringar till. Idag är jag Frida Bratt, sparekonom här på Nordnet, som håller i taktpinnen. Eh, och med mig till min hjälp har jag äran att ha en eh, riktig pionjär inom sparområdet i studion. Välkommen Claes Hemberg. Godmiddag. Godmiddag. <laughs> Godmiddag. Allt väl? Ja. Du, du behöver nog ingen närmare presentation tror jag, för våra sparintresserade lyssnare. Men vilken titel är det du föredrar nu för tiden? Vad ska jag benämna dig som? Oh, det är en bra fråga. Eh, oberoende. <laughs> oberoende allmänt eller oberoende <laughs> Nej, men Jag jobbar inte med sparande, utan mer jag jag oberoende ekonomi i så fall. Alltså, jag försöker ha ett ekonomiskt syn på, på världen. Men du kallas ibland oberoende sparekonom jo, i media? Är, vissa kallar mig pappa och andra kallar mig cyklist. <laughs> så att det finns många ord för det. Men det hänger kvar lite grann? Mm. Då, det här, ja, det gör det. Då säger jag välkommen, Claes Hemberg, allmänt oberoende. <laughs> bara. Typ. Du, jag är väldigt glad att du är här. Du är faktiskt eh, föregångaren och pionjären för oss som idag arbetar inom sparområdet. Eh, och Sen kan vi öppna med, för transparensens skull, att vi har ju faktiskt jobbat ihop. I, samma, jag, rum i, alla i fall. samma rum i ja. alla fall. Inte riktigt ihop, men, men ja. delvis också. lite grann. Du var på Placera-tidningen. Jag var på Placera och du var ju sparekonom på ja, dag. Vi hade lite grann med varandra att göra. Absolut. I alla fall. Eh, eh, så det är väldigt kul att du är här. Jag tänkte att vi skulle backa bandet. Mm. Du var varit sparekonom i 20 år. Eh, och innan dess så var du ju journalist. Eh, så där har ju du och jag egentligen lite liknande Just. bakgrund. Eh, när du 1998 blev kontaktad av Avanza, vad sa de och vad fick dig övertygad om att det här var någonting som du ville hoppa på? Det var fredag den 13 i oh. februari. och Då ringer Sven, heter han. och det var inte Sven Hagström, utan Sven Tjetkovich som körde bolaget på den tiden och sa att vi har precis lanserat. Vi Kan du komma hit och så kan vi prata lite? Grann? Lanserat då? sa jag. Mm. Men hallå, Dagens Industri har skrivit. Det har jag inte sett. Det var sant, jag hade missat lanseringen ja. helt. De var så stolta. I alla fall. Så jag var där på måndagen den 19 och så pratade vi och pratade och de kom fram till att de visste, ju, de visste vad de höll på med, men ingen annan visste vad de höll på med. Så gällde att förklara, vad, vad är det för någonting egentligen nu mm. när aktiehandel så går på nätet, som egentligen var idén? Hur, hur går det till rent tekniskt? Vad är riskerna med att ha sina aktier i kablarna ut över till börsen. Det var sådana tekniska orosmoment som drabbade mm. många, förutom då kortage och allt annat. också. Just det, Så ditt det jobb blev helt enkelt att förklara att det här ska man jobba med på det här sättet, och Precis. man kan använda det på det här sättet ja. och på det här sättet ska man inte använda det. Eller Precis, eller förväntningarna. Ja. Ja, just det. Ehm, och vad är kortage? Sånt visste folk inte heller på den mm. tiden. Vad fanns, det för, vad fanns det för roller som liknade rollen som sparekonom då? Eller fanns det överhuvudtaget inga personer som jo, pratade det fanns till sparare? Det. Nu ska vi se vad, vad de hette, men det fanns ett, ett, en grupp det fanns hos de stora mm. bankerna som jobbade mer med rådgivning. Tänk dig, eh, så här ska du tänka när du eh, lägger, ja, använder en del av lönen till spark. Sparkonto. Mm, okay. Sådana, sådana mm. fanns det. Mm. Men det var ganska ovanligt. Mm. Framförallt fanns det nog ingen som riktigt drev debatten eller drev dräv, dräv frågorna utifrån ett konsumentperspektiv. Alltså, och Det kan jag, ju bero på var de var anställda. Någonstans. Men det, så kan det vara. Men, men, ja. men jag, jag kom från journalisthållet jag ville ju bevaka och beskriva Eh, den ekonomiska världen utifrån konsumenthållet mm. eller från spararnas perspektiv. Vad är det de riskerar? Vad är det de behöver tänka på? Var är det de... Så det var inte utifrån bankperspektivet. Nej. Så därför var det nog nytt, det jag kom med. Kan man säga. Och vad eh, såg Avanza det här hos dig? Att, för de så måste ju sett eller förstått ganska snart att det är så du vill jobba. Just det! Var, hur reagerade de då? Ja, men Avanza hamnade i ett gäng knipor på vägen. Ah. Alltså rent, de blev, det var stora banker som tryckte upp med ett hörn och försökte lägga ner Avanza väldigt tidigt alltså med hjälp av olika påtryckningar mot börsen. Att De ska väl ta de kablarna, de ska ha de avgifterna. Alltså, det fanns lite fula, fula krafter kan man säga, i omvägar om där som vi jobbade med för att få konsumenterna att upptäcka det här. Så det blev debatt kring olika frågor mm. som gjorde att, att vi på något sätt upplevde som att vi, hade, ja, vi tillförde nya bättre lösningar som inte mm. hade funnits tidigare. Mm. Och då hade de inga problem med att du heller kanske kritiserade de här stora spelarna. Nej, nej, nej precis. Det Eller kritisera börsen, ja, allt Finansinspektionen. Det var mm. Så det var ju många måste jag säga, spelare som blandades mm. in där. Mm. Och Sen så eh, fanns ju sparperspektivet med, men det blev ju mer och mer så. När Avanza sen klarade sig på egna fötter mm. så kunde jag fokusera mer på sparfrågor. Ja, just det. Och Vilken sparvärld möttes du av? Vi var ju inte, svenskarna var inte lika vana vid nej, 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 handel nej. alls. Det var, här var ju innan... Det här var ju innan dotcom-bubblan. Ja, ja, ja. ju... Aktier på den tiden ja. det var ju folkaktierna. Och då hade man liksom aktier i Pharmacia och Procordia. Mm. Stora bolag som staten hade sålt och satt på börsen. Det ägde svenska folket. Mm. Och sen, då, som du säger, 1999 började it-aktier blomma upp i Ericsson. Och så att det, det var en helt annan tid. Och fondvärlden bestod bara av allemansfonderna ja. som var dyra mm. och som väldigt breda. Och bred, bredden var ju bra, men priset mm. var ju vulgärt mm. dåligt. Ja. Vad var det mer du såg jag tänkte i form av strukturer? Eh, för du har kritiserat mycket rådgivnings Ja, men det fanns ju inte då. På och sätt vis. Jag själv blev lurad in av en pensionsrådgivare mm. på Skandia som låste in mina pengar. och fortfarande inlåsta på Skandia för att jag har inte kan mm. rätt på de pengarna. så Det var jag lite upprörd över mm. <laughs> redan ja, ja, då. Jag började ja. Pensionsspararna var 22. Mm. Eh, det kan jag, säga, för ja. det har gått mest till avgifter. Mm. Eh, sen var ju tidigt upptäckte, det var ju att aktieägare, de små, hade väldigt svårt att hävda sig mot de större. När det gällde till exempel insiderreglerna, var ganska luddiga på den tiden. Ja, det, det fanns en hel del emissioner när bolag tog in pengar där de stora ägarna gick före och tog de fina aktierna och lät skräpet gå till småspararna, förutom i krissituationer när bolagen var på väg att gå konkurs. Då lät man småägare köpa aktier. Mm. Så att jag upplevde var en hel del lurendrejeri på den tiden. Inte lika genomlyst och inte lika väl analyserat eller bevakat. Och Fick du uppmärksamhet i debatten kring just en sån fråga? exempelvis? Eller fick du slåss mycket för att liksom göra just ja, jag, den det frågan? Ja, jag, det tror jag. För att det, det var inte så intressant på den tiden. Man upplevde att, att det där, det, ja, de får förklara klara sig. Mm. Och de stora grabbarna skulle ansvara för hur det här ska skötas. Just det. Um, och det pågick faktiskt fram till 2008, finanskrisen. Jag kommer ihåg första emissionen som Swedbank gjorde. Så var det åtta av tio deras aktieägare missade helt emissionen. Alltså de var inte deltagande i den överhuvudtaget. De förstod inte vad det handlade om. Och jag kritiserade Swedbank mm. och då hörde Swedbank av sig till mig personligen och sa, kan vi gå igenom hur vi ska presentera det här nästa gång? Så jag var med och hjälpte Swedbank okay. att presentera sin emission. Så här var det nio av tio som var med på emissionen. Mm. Så du skulle säga att det också var en ganska stor okunskap hos spelarna? Ja, absolut. Swedbank som aktiebolag. Ah, man tänkte det. inte på den här gruppen. Man tänkte hur ska vi informera för att de ska förstå mm. det här. Utan man var väldigt fokuserad på storkapitalet. Mm. Just det. Så det var inte bara cynism utan också okunskap. Mm. Men det har ändrats? Eh, ja, det tycker jag tycker ganska mycket absolut. Och Absolut. Det finns mm. ju de som redan då var duktiga. Jag kommer ihåg. Nu ska vi se, vad var det? Var det Rune Andersson var ute och, och diskuterade något bolag. Jag kommer inte ihåg vad det var, Waller det var. Det var eh, som verkligen visar på att man kan om man vill. Mm. Eh, och Sen har det som du säger, blivit mer öppen mer, uh, mer diskussion kring vad vanligt folk behöver. Allt från lågprisfonder till ISK-konto och alltihopa. Mm. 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 Eh, ganska kort då, efter att du började på Vansa, så, så eh, nådde ju dotcom-krisen sin Kulmen ja, kan man visst. säga. Ehm, och, och, du började jobba på ett bolag som ändå var baserat på nätet mm. e, och många nätbolag kollapsade ju helt enkelt. Var, hur minns du den här tiden? Avanza var på väg ut i Tyskland, Spanien, Italien, Holland och Storbritannien i våren 2000. Ehm, men plötsligt då, någon, någon där i februari så fick vi säga upp åtta av tio kollegor och bara fokusera på Sverige. Vi jag själva sig av krisen, absolut. Ja, men ja. i Sverige funkar funkade hand på nätet. Ja. Det funkade inte i de andra länderna. Alltså Aktieintresset var för dåligt i de här länderna. Mm. I Tyskland funkar inte. Där hade vi nästan 100 anställda som skulle köra igång och var tvungna att, få mm. att bara lägga ner innan en startade. Så vi hade ju brist på pengar. Det var då Sven Hagström och HQ kom in och köpte Avanza. Um, men det är slående är Ericsson eller Nokia, de här stora folkaktierna som folk handlade, de är fortfarande ner. Jag tror inte folk fattar. Men vet du hur mycket nock är ner från toppen? –Nej. 92 procent. Otroligt. Och Ericsson ja. 89 procent från mm. toppen. Så att de, fortfarande, de har fortfarande 20 år senare. Ah, det är 20 problem här med månad. Det är värt att ha i <laughs> åtanke. Absolut. Men, ehm... Uh, hur skulle... För Du var ju med både under dotcom-krisen mm. och, och såg den ur spararnas mm. perspektiv och under finanskrisen. Vilken skulle du säga var den, första, eller den största härdsmälten? Det är framför, absolut finanskrisen. För att i it-kraschen så var det bara unga killar mellan 25 och 30 som handlar it-aktier. Mm. Alltså vanligt folk var inte inblandade. och H&M, Sandvik och de här stora aktierna, de påverkades inte så mycket av it-kraschen. Alltså deras kursrörelser eller oron kring bolagen var inget specifikt. Det var några, några it-aktier som gick åt, åt skogen. Mm. Men det var många sparare, tänkte jag, som hoppade på Nej, det, men det här Det var inte tåget. det. Det var inte fallet. Det var Nej. inte många. Alltså, tänk dig, I finanskrisen så var det ju stora grupper som ägde mm. Swedbank. Det var ju 300 000. Och mm. Ericsson eh, fanns visst många sparare som ägde eh, och handlade. Men, men det var inte så att det var majoriteten av svenska folket. De Nej. stoppade in pengar, tror jag var, men det var riskpengar. Det var inte så att det var pensionspengar. Som jag upplevde att under finanskrisen så var det, mera, det var ju hela börsen. Det dök 49 procent eller var mm, sånt där. Mm, ja, precis. det var, det, var, det skakade mer på allvar. Ja. och Vad fick det för konsekvenser? skulle du säga hur, hur förändrade det dig då just i det här jobbet? Finanskrisen? Eller? Ja, finanskrisen. Ja. Ja. Um, då, jag har hela tiden haft fokus egentligen på spararna. Vad, vad de mm. behöver tänka på och vad de behöver göra för att få mer ut av sina pengar. Inte så mycket om vad finansbranschen har problem med. Nej. Det är deras problem. Är eller, eller Stockholmsbörsen. Ja. Eller aktier, de stora aktieägarna. Mm. Så att jag har inte så, lagt så mycket fokus på det, utan hela tiden eh, tänkt på om det nu är skatter, eller om det nu är avgifter, eller inlåsningseffekter mm. eller mm. Eh, fula rådgivare. Du, Apropå skatter, stämmer det att du kom på investeringssparkontot? Ja, jag satt på ett möte med Mats Odell, dåvarande finansmarknadsministern. Mm. Det här är 2008, mitt under finanskrisen. Och han frågar mig, du, vad kan vi göra för svenska sparare? Och Då hade vi ju kört kapitalförsäkring under ett antal mm. år två år kanske och den funkar jättebra. Men den var lite knepig kapitalförsäkring. För det var bara ordet försäkring och, och att, ja, folk förstod inte riktigt den. Det är för mycket Nej. tid. Kan vi göra den enklare utan försäkring, men med samma raka skatt, mm. då tror jag vi har en bra sparform, sa jag till Mats. och Då sa Mats, men det där tror jag att jag har sett någonstans. och Då visade det sig att i, i England höll man på med något som hette ISA. Som då blev, man kopierade den och körde ISK. Mm. Så att det, det hade funnits tidigare, vilket jag inte visste. men Det hade funnits tidigare. Men det tog faktiskt fyra år, så var det i Sverige. 2012 startade i Sverige. Mm. Och Det så blev det ju kul. verkligen en, en succé. Verkligen. Alltså, ja, ja, det är två, tre miljoner svenskar som har ja, det. Ja. Det är ju verkligen det absolut nummer ett. Plattformen som ja, spararna ja, väljer. Nu. Alla revisorer som håller på med skatteplanering, de har ju problem. Mm. De tycker inte ja. det är kul längre. Men ja, <laughs> i, vanligt, ja, I vanligt folk, vanligt det folk tycker jag det. Är det. Precis. Vad, för jag antar att det här måste ju vara någonting som du är stolt över? Ja, det är kul. Absolut. Ja. Är. Eh, ja. vad, är, vad, vad är du mer stolt över som du uträttade som spark? Ja, det som jag märker på gatan, det är ju det här med räntor och boräntor. Mm. Alltså, som fortfarande idag, folk kommer fram och säger att jag, jag lärde dem att pruta på boräntan. Mm. Du Så, hade ju en kampanj, Säg din ränta. Ja, just det, och det var också det var 2013 någonstans. Uh -huh på Twitter, och som sen blev snitträntan, som mm. Finansinspektionen satte som ett lagkrav. och Det är kul att, att en idé kan bli en lag. Liksom. Just det. Och nu måste bankerna publicera Precis. snitträntor varje sen månad. Fortfarande får inte mm. folk upp, vilket har lärt sig det med snitträntor. Nej, det så får det, för det. alla sparekonomer, inte bakläxa, men vi har kvar att göra. Ja, vi finns att göra. Någonting måste men vi men ha att, att göra. Det är kul att, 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 att skapa sådana, ska man säga, som etsar sig fast hos folk. Mm. Sen tycker jag det är väldigt roligt att det finns ett skrå sparekonomer idag. Det tycker jag är roligt. Det tycker jag också är roligt. För då slipper, ja men det, det är ju jättekul att det finns den kraften. Engagemanget. Mm. Det, är jättebra. Mm. Det, men det tror jag med. Det finns jättemånga som är jätteduktiga förvaltare mm. och analytiker och mm. som kan sitter i marknaden hela tiden. Och, men, men det är just det att kunna förklara saker. Mm. Det är väl det kanske som, som jag tycker i alla fall är, är viktigt. Och utmaningen är också ha perspektiv så att mm. man inte går sin arbetsgivare eller någon fondförvaltares perspektiv. För mm. då blir det kort. Absolut. Och Apropå arbetsgivare, mm. eh, du kritiserade ju eh, som sagt ofta de här rådgivningsbolagen mm. eh, och deras modeller. Just det. Eh, fortfarande så finns ju, ja, men De är lika stora idag och det finns ju kvar det här med att ja. eh, eh, det sluts sådana avtal i den individuella tjänstepensionen. Mm. Va, va, vad måste man göra? Måste arbetsgivarna ta större ansvar? Eller vad, vad ska man göra då för Jag tror att, att självreglering, som det så fint heter, har bevisligen inte fungerat. Nej. Så att jag tror att vi måste se konsumentlagar som alltså är mycket tuffare. Som ställer krav på att om du ska ge ett råd till en person, så måste du visa eh, snittpriset på fonder mm. i marknaden eller snittpriset på konton i marknaden. Alltså snitträntan mm. Mm. Fast, det, fast det gäller pensioner eller sparande, så man visar mm. på vad, vad är det är du betalar extra. Jag har varit på rabbi om det här mm. eh, och jag vet inte exakt vad som händer, men det finns, det finns diskussioner om att hur man kan få tuffare lagstiftning. Och visa tydligare jämförelsepriser. Ja, ja precis. Ja. Hela tiden. För Arbetsgivarna fattar ju inte det här bevisligen. Eh, ett, ett problem är att de som har de här pensionerna och de här väldigt dyra bolagen. De tjänar väldigt mycket pengar. Det är liksom högavlönade och det gör att politikerna är inte är så intresserade. Det är ingen högprioriterad grupp, de får klara sig ändå. Och Även debatten är inte så intresserad av att tala om folk på Östermalm. Om de betalar för mycket avgifter eller inte det. Det spelar ingen roll. Ja, just det. Och, ja, jag kan förstå det, men det är lite synligt. Jag tycker att med rådgivarna ska... De måste verkligen... Ja, de måste få sin kritik också. Mm, mm. Det är mycket pengar de tjänar. Det är mycket, många, många... Miljarder som rinner iväg i, i dumma avgifter, avgifter. Mm. Jag håller avgifter. Vad är det mer som har... För det fortsätter, men med mm. boräntorna lite, bättre, lite mer transparent? Absolut, vi var är varannan svensk som prutar på bolån idag. Just det. Och vad skulle det... du säga skillnaden då jämfört med när nej, vi, nej, vi började? När vi började mäta det här... Alltså, jag satt i SIFO-undersökningar 2012 när jag började diskutera det här så var det 5 som prutar mm. på boräntan. Mm. Så det har verkligen hänt saker. Mm. Jättekul. Vad är det mer som har blivit bättre? då? Um, Avgifterna är lägre på fonder. Det var jättebra. Utbudet på PPM har blivit smalare. för Jag tror att det ett utbudet var ett problem. Mm. Samtidigt gillar, jag gillar utbud, men jag inser att de andra, kanske vanligt folk, inte förstod att hantera det. Så därför var det bra att vi smalnade av det utbudet. Mm. Um, iskontot är en bra framgång förstås. Mm. Jag tror att diskussionen kring balans på kontot, alltså hur mycket räntor ska ha kontrakt Där tror jag vi inte kommer dit mål. Folket har väldigt mycket räntor fortfarande mm. och speciellt när man mm. har låga räntor man närmaste mm. tio år. Ja, det vara är, jag tänker att många gör kanske ett fel att man inte sätter sitt sparande i perspektiv. Mm. Eh, att, det är väldigt många som inte tänker på att ja, men, eh, det sparande du har i ditt hus exempelvis motsvarar ett räntesparande. Det, det. Du, har, där du har din inkomstpension motsvarar också ett räntesparande. Mm. Och då kanske man behöver tänka lite annorlunda med sitt övriga sparande. Tror du, Är, är det ett fel många gör? Att man men det tror jag det, och, och, och det man har då på kontot hos Norden, till exempel, det ser man ju. Så då mm. ser man att det går ner 5% procent mm. en dag och då blir man, tycker man det är jobbigt. Men man inser inte att värdet på huset är ju faktiskt kvar. Mm. och värdet på andra är kvar. Mm. Att man, Det här är pedagogik som behöver kanske mm. fundera på hur man kan stabilisera det. Mm. Ja, I tänka kanske, bovärdet bo, bo också på kontot, så man kan se det. Ja, just det. Man, man sätter hela sin ja. ekonomi i perspektiv. Mm. Visst, börsen gick ner 5 och mina aktier gick ner 5 men hela min ekonomi gick bara 1 mm. mm. typ. procent. Jag, jag håller med. att Det vore bra om man kunde sätta det här verkligen i någon slags eh, helhet. Men det kan man kan börja med, också pensionsöversikter som görs. att är ofta är fokuserade på tjänstepension och privat pensionssparande. Just det. Men att man då inte ser den här stora inkomstpensionsbiten. Nej. som är Motsvarande till ja, ja, verkligen. Man skulle kunna börja där lite grann och ja. tydliggöra hur pensionspengarna är placerade. Mm. Sen är jag också fascinerande för hur människor resonerar kring pengar. Överhuvudtaget, det är, jag kommer ihåg ett gäng 80-85-åringar som säger ja, pension räcker inte till. Ja, men har du inte eget sparande? Ja, men det vill jag ju inte använda. Oh, det De har är ett värde på kanske 500 000 på kontot, men det vill man ju inte använda. Det vill jag ju skänka till mina barnbarn. Så, jag vill ha, så staten ska betala min pension och jag ska ge bort pengar. Jag tror att Avanza nyligen gjorde en undersökning hur stort sparande olika åldersgrupper har. Mm. Och Då kunde man se att det var 80-åringar har ändå <laughs> ganska stort sparande. Och jag, Samma tanke slog mig också. Ska ska... man inte, ja, Man inte... kanske ska Passa på lite grann och leva någon gång också. Jo, men jag har en favorit. Margareta, 92, som hör av sig och säger jag behöver någon investering som hög är lite mer hög risk på. Ah, lite, lite och vad svarade du då? Eh, jag kommer inte ihåg, men hon själv var väldigt inne på preferensaktier. Oh, okay. Nej, men för, <laughs> det, det kan ju vara lite, lite känsligt att säga, men du Margareta, du är nog nära... <laughs> ja. ja, du sparar för dina barnbarn. Ja. Ja. Mm. Ja. Mm. Du, finns det någonting som du under de här åren har sagt som du ångrar? Det finns det säkert. Men det tror jag är en grundinställning som människor, Om man ska klara det här jobbet så måste man fokusera på målet. Målet är att man ska förändra människor, påverka människor. Mm. Sen att en procent missförstår det eller agerar fel man får inte vara rädd för att människor tolkar en fel. För då vågar man inte trycka på den stora gruppen. Men har du alltid tänkt så? Jag nej, nej jag, det, det, det här är teori. Ja, här <laughs> det är, grundställning. Det är det. Ja. Sen så kan man visst tycka att jag borde tänka till exempel tillväxtfonder, tillväxtländer. är mm. det en väldigt bra resa i början på 2000-talet med mycket pengar som investerades. Men finanskrisen gjorde att många av de här tillväxtländerna fortfarande idag har problem med mm. att få pengar. Och, ja att eh, Och Det tror jag själv missbedömde, att finanskrisen skulle få sådana långtgående effekter. Mm. Synen på tillväxtländer är fortfarande på fallrepet. Mm. Absolut. Jag eh, tänker, eh, brickfonder som ja. var så stora de har varit helt ute i kylan ja. under en ganska lång tid. Ja. Och mm. Man talar inte om det längre. Nej, Men det finns, det, ibland behöver man ju sådana begrepp för att fånga en idé. Ja. Eh, så så där, just denna, där förändringarna sker kan det vara svårt att förklara vad är det som egentligen har hänt. och Kommer mm. de tillbaka eller mm. inte? Mm. Okej, okay, så att du tänker att du skulle ha sett det tydligare? Då. Ja, ja och, och styra om diskussionen. Men ja. det är svårt. Det är, det är en mm, det svår är väldigt diskussion. Svår. Det är en ganska nördig diskussion. Jag tänker mig att, att just då, 2010, 2012, så var det andra saker som dök upp. Mm. Mm. Ja, precis, och och trots och allt vara. så har man ingen spåkula. Nej, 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 man ombeds ja. ha en. Nej, men, och det är svårt, lätt att tala om någonting som har... Ska man säga, när, när det är nytt och, och går bra, men när det går sämre det kan det vara svårt att ta upp det. Det är svårt att mm. få en diskussion kring mm. det. Mm. Eh, det fanns ju gånger som du var, eller du var ju ofta ute i debatten och diskuterade och, och mm. kritiserade och sådär, Men det fanns ju gånger som du fick en hel del kritik. Jag tänker från liksom, väldigt entusiastiska Fingerprint-investerare exempelvis. Bitcoin. bitcoin också OneCoin en vad som hette. Ah. Obdukat fanns det ett bolag som heter, Obdukat, för att som heter det fanns massor Det fanns massor mm. med små, specifika, -specifika bolag, det. alltså forskningsbolag mm. som gick åt pepparn. Mm. Mm. När du fick sån... Ja, storm eller hur man ska säga ja. av kritik. Hur, hur hanterade du den då rent personligt? Är, är du en teflonpanna eller bara så här, det är, jag, jag, jag står för det jag säger? Och jag det hade ju analytiker som jag pratade med, så att jag var alltid, det var inte alltid jag som hittat det här. Utan ja. Det var bara att jag såg och hjälpt, med olika analytiker som hjälpte mig att räkna och förstå hur, hur funkar det här. Mm. Och kom, hur kan bolaget överleva med den här metodiken eller med den här produkten? Och så försöker jag förklara det. att, mm. att det, det kan gå bra, men det kan gå åt pepparn, så lägg inte alla dina pengar där. Just det. och vad då folk reagerade. Men kunde du känna dig trygg i det? Ja, men jag, har mitt, jag har på fötterna här, jag, vet, jag, har, ju prat, jag har haft en del ja. med det, det kan ju komma åt en ändå. Att ja, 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 jag kan ha fel. Ja. Så är det ju. Men jag, jag måste ju kunna säga att det här är vad jag vet, det här är vad jag tror. Mm. Sen kan jag ha fel, men det är någonting annat. Mm. Mm jag som från panna, men för mig är det inte det. För mig är det en övertygelse om att, att folk ska inte lägga sina alla pengar alltså i bitcoin. Folk hade i snitt 85 000 kronor i bitcoin och förlorade 60 000 på ett halvår där när allting mm. rasade. Och Även i Fingerprint så var det 130 000-140 000 kronor i snitt. Mm. Folk som, och jag träffar folk som säger så här, jag att är övertygar mamma att belåna huset och köpa Fingerprint. Och Då gråter man ju. Så Det var ju sådana mm. människor jag också mötte, som, mm. som gjorde helt fel och gjorde bort sig. Just det. Så Det var kanske de som var en viktigare drivmotor för mig, mm. än de som bara skrek och var mm. ilskna. Mm. Eh, 2018 så lämnade du ju Avanza. Mm. Varför gjorde du det? Jag är färdig. Med vad då? Jag var ju jag var färdig med aldrig, men, men alltså jag var ju där ett år innan och det var ju runt träffat praoade oss tio olika bolag. Mm. Allting från spelbolag till Malmö FF. faktiskt vad jag på. Designbolag, vad eh, var det mer? Det var en drös olika mm. bolag. Och såg allting annat spännande som fanns i den här världen som rör på sig. Jag tänkte, jag vill lära mig nya saker. Det har liksom, hela tiden mm. varit en viktig motor för mig att lära mig nya saker. Och känna att jag hade lärt mig väldigt mycket om sparvärlden under mm. 20 år. Och ska jag fortsätta 20 år till? Nej, jag måste mm. göra någonting annat tänkte jag. Men hade du en tydlig idé? Nej, träffades nej. då så minns att du sa att ja, du är runt lite och Precis. det lät ändå lite flytande. Men det var det absolut. Jag var övertygad om att jag var färdig. Och Sen var det Beata, Beata, eh, Johanna Kult som tog över mm. och det kändes ju jättebra. Mm. Så att Då kände jag att då kunde jag kunde bara lämna. Mm. Det var ju, ju skönkänt. Ja, jätteperfekt ja, var det. Ja. Uh, och sen så tog det ett halvår av liksom bara sonderingar funderingar, och funderingar. Jag var flera företag som jag träffade och som nu har investerat i, som jag satt och pratade med liksom ett, i sex månader innan vi kom på vad vi ska göra ihop. Så det är inte så att det var gått fort, det kan jag inte säga. Det var ju frustration också. Mm. Men, ja. Men när du Eller så här, nu för tiden, då, mm. en vanlig dag i ditt liv, hur ser en sån ut? Eh, idag åt jag frukost med en investerare i green tech. Eh, nere på stationen här, hon skulle nog ha Skåne. Eh, och sen träffar jag dig här nu och efter det här ska jag träffa en annan. Ska vi se vem han är? Det är ett annat bolag som håller på med någonting. Så jag letar efter människor som, mm. som har kunskaper, som har idéer. Sen är det inte alltid man investerar. Man kan bara byta idéer med varandra. Det mm. Men det är det som är ditt primära, att hitta nya case? Då. Nej, kan... egentligen jobba med casen. Ja. Alltså alla de här som jag nu jobbar med det är Sju stycken. De har jag investerat i men också jobbar i. Mm. Så jag vill inte bara stoppa in pengar och glömma, utan jag vill ju se och bolagen, förstå bolagen och vara med i utvecklingen. Det är då jag kan lära mig nya saker. Och Vad är det du gör då när du, när du vill jobba i det? För då, vad, ja, vilken blir din roll? Då, ja, precis. Jag? Och det där visste jag inte jag i början, <laughs> men Nej. det har jag kommit på. Ja. Att bolag är generellt sett ganska dåliga på att förstå konsumenten. Alltså den som använder tjänsten. Man är duktig på algoritmer, man är duktig på kanske tekniken, eller på matematiken. Excel-ark. men jag brukar säga att Excel-ark kommer inte locka några kunder. Nej. Du måste göra det här excel till en produkt, en tjänst som folk känner att de kan vara en del av. Och Det är lite grann finansbranschen. För 20-30 år sedan så var det underutbud på tjänster. Alltså då, hade, då fanns makten hos bankerna, för det var få tjänster. Nu är det tvärtom, Nu är det många tjänster, robotrådgivare och allt. Vad det kan vara. Mm. Så nu är det makten hos konsumenten. Och då måste man ju vara mycket bättre på att förklara produkten känsten så att konsumenten upplever att det här är min produkt. Just det, då genom bruset. Ja, och det är då man börjar snacka med kompisen att den här tjänsten, den här sparpodden som Frida har, den är bra. Mm. Hon är så duktig. Då sprider sig den. Och Det, det synsättet tror jag har, fått de här mm. bolagen att förstå och hjälpa dem att förstå sina kunder. Så jag har varit ute och filmat SSA jag på och intervjuade en radiotekniker där om radiostyrning i en timme. Liksom en riktig eh, eh, Hollywood-rulle <laughs> <laughs> jag, jag tycker det är spännande och då har den spridits inom industrin, då, bland radiostyrning, som de har lärt sig. Okay. För att jag står där nördigt och försöker förstå och förmedla. Så att jag, jag är någon slags brygga mellan konsumenten och bolaget. Och du, för Det låter ju verkligen som att du känner att du har hittat någon, en lucka här mm, att fylla. Mm, liksom, mm. Som inte, precis som du gjorde då en gång i tiden på Avanza. Um, uh, du kan väl berätta vilka som är dina, dina mest intressanta bolag som du har gått in i? Då? Jag vet att du är i försäkringsbranschen. Just det, GoFido heter bolaget men det har, ja. inte blivit upp, det har inte kommit igång än. Vad ska ni göra i det bolaget? Försäkring är en av de få branscher som inte ens har det har vänt upp och ner på. Så var vi tittar på är det är att, att skära kostnader, att hoppa över mellanled. Mm. När det är en bransch som inte har varit under konkurrens, då, då växer det upp massor med små mellanstationer, mm. byråkrater på vägen som tar betalt. Men nu har den här branschen på lockras upp och man kan gena och göra det billigare. Man kan också använda teknik för att lättare se vad är det folk har försäkrat och göra en försäkring som är mer anpassad till just dig. Vad är ditt behov? Alltså skräddarsy försäkringen? Ja, fast, försäkringen, precis, fast, fast det, är inte, det är väldigt enkelt. att göra det. Uh -huh. Och följa dig genom livet. Så När du skaffar hund ska du kan ha din hundförsäkring, men när du säljer en cykel ska du inte ha cykelförsäkring. Längre. För det är sakförsäkringar? Hem, hemförsäkring. hemförsäkring försäkring, är, kallas, just ja. det. Så det är ett bra exempel på hur man kan förklara för kunder. Men här kommer en utmaning att förklara för kunder hur ska man förhålla sig till försäkringen? Försäkringen har varit en ointressant produkt som folk inte har brytt sig om under lång tid. Och nu ska vi få folk att förstå att försäkring är någonting som kan hjälpa dig att känna dig trygg. Mm. Så det, det finns ett behov där också. Eh, eh, ett annat bolag är inom självkörande lastbilar. Uh -huh, en ride eh, kör lastbilar i Jönköping och snart även i Halmstad. Och det gäller att förklara för människor lokalt, eh, branschen, vad är det här för någonting nytt och hur ska man förhålla sig till det och inte förhålla sig till det? Så det är jättespännande också. Och De här bolagen har du, jobbar du med och mm. har gått in i som investerare. Ja. Eh, då måste jag ju fråga, är, eh, är det gamla pengar från Avanza-aktier som går in i det här? Ja, ja, ja absolut. Ja. För de gjorde du en ganska bra De sålde jag. hacka på? Ja, jag, på, precis. <laughs> på. Precis. Nej, men jag köpte aktier 2000-2001, tror jag, Avanza. Ja. Så jag var aktier i 20 år. Ja. Just det. Var, det, eh, var det det aktieägandet du hade under din tid som sparekonom eller investerade du samtidigt också? i andra Nej, det, det var en himla bra fråga. Nej, alltså jag tänkte så att jag har inte tid med att investera själv. Utan jag hade de aktierna i stort sett 99 procent. Typ. Mm. Eh, och sen eftersom jag var ute och debatterade Fingerprint, och debatterade Ericsson och och Allt vad det var. Att samtidigt äga de här aktierna hade inte varit någon bra. Eller, eller blanka aktierna. Mm. Det var någon som nej. trodde att jag blankade Fingerprint. Oj, ja, <laughs> ja, självklart gjorde jag det. Nej, ja, det, nej det gjorde jag precis, inte. Nej, nej. Nej. Nej, men jag, jag håller med. På jag är med på resonemang för jag tänker likadant. Mm. Säg alltså, gick det ju bra. Så att det var därför hade det gått dåligt med kursutvecklingen, då hade jag kanske tänkt annorlunda. Mm. Men mm. Ja. Just det. Eh, du har ju också gått in i ett bolag som det skrevs om idag. Väl, Just det, precis. Va, ja. eh, datadriven förvaltning. Jo, men, vad det, är det som har gjort det jag gjort är att jag har valt bort egentligen finansbolag för att jag vill söka mig till nya industrier som vatten, in, altered eller, eller algon då med radiostyrning eller vatt, vad heter det, självkörande lastbilar. Men mm. sen har jag också upptäckt att det finns saker kvar att göra i finansvärlden. <laughs> men jag behöver inte göra det själv. Men jag var en och ni som bolaget heter, är också en annan. då? Peter träffade jag första gången för ett år sedan. En farbror 68 69 åldern. som har jobbat inom alla banker i Sverige och i Norden i stort sett och jobbat med programmering för att förstå aktiemarknaden bättre. Och sen På vilket sätt då? då? Det är jättespännande. Ja. Alltså, han, han samlar in data, 202 punkter om varje bolag varje dag uh -huh. om HM har han två, och två olika faktasiffror mm. som man plockar upp. och Så analyserar det och kommer fram till, vad, hur mår bolaget egentligen? Mm. När det gäller liksom kvaliteten i, i, i vinster eller eh, när det gäller lönsamhet eller vad det kan vara. För någonting. Mm. Eh, så har han olika parametrar som han då testar varje dag och så skapar en, en ekvation som analyserar just H&M-aktien utifrån just de här parametrarna. Och kommer fram till att HM då är, har en ranking 121, igår hade den. Vilket är långt ifrån möjligheten att bli en intressant aktie. Man måste ja, okay. vara bland de 60 bästa för att vara intressant att köpa. Mm. Ericsson då är plats nummer sex på den här topplistan. Av Så Ericsson är väldigt spännande. Så när Ericsson föll här för några dagar sedan, 8 då var det som 8 rabatt enligt Peters enligt den här, modellen. Okay. Och, och Det som den här modellen ger då, till skillnad mot en, en, en vanlig förvaltningstjänst, med mm. förvaltare, det är kvantiteten då, kanske. förstår det som, att det är så mycket data. data. Ja, kommer in. Sen, sen tror jag också datorer är konsekventa. Man analyserar samma sak varje dag på samma sätt. Ja, De ändrar sig inte utifrån virus eller om man mm. tycker att riksbankschefen är dum. Och sånt där. Eh, så det tycker jag är konsekventa och gör det varje dag och är väl det som är spännande. Mm. Eh, och Sen tycker jag avkastningen är imponerande. En procentenhet extra per månad i den här, alltså över börsen. En mm. procentenhet extra. Och det trummar på så månad efter månad. Så det finns någonting som datorer gör som vi människor missar. Det är uppenbart. Och men Det här är framförallt till lite bättre bemedlade i nuläget? Precis ja. i nuläget. Ja. Vi jobbar med att ta fram en produkt, en tjänst för vanligt folk också. Aha. Det är lite svårare, men det, det ska gå. Det låter väldigt spännande. Det ja, jä, men absolut. Följa. Och speciellt när jag själv varit väldigt negativt aktiv förvaltning. Mm. Och så levererar. jag en här som levererar. Jag tycker det är jättespännande. Ja, men hur, hur, hur motiverar du det då, till, när media frågar? Ja, men du jag har inte gjort det än. Vad jag kommer <laughs> få tvingas svara att, är att du som är intresserad av aktiv förvaltning ja men du måste ju kritiskt granska dem mm. och vara beredd att sköta dem. Sig inte. Alltså, om, om den här New eller Neox förvaltningen inte levererar under ett år, då tycker jag man ska fundera på om man ska sälja. Mm. Mm. Just det, man måste vara väldigt kritisk ja. med jämna mellanrum. Ja, ja, men så. äger indexfond behöver ju inte tänka på sånt. Nej. Så det, det är det som egentligen handlar om. Mm. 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 Du, du har ju också lämnat några samarbeten. Mm. Lysa bland annat. Det. Varför det? Lysa är en sparrobot för att man inte visste det. Mm. Ehm, och Bright Sun är ett solcellsbolag. Det var just det här att jag ville bidra och jobba i bolaget, men och vi diskuterade fram och tillbaka, men hittade inget sätt att samarbeta. Mm. Och då tycker jag att jag inte ska vara med längre. Okej. Okay. Men... Det, det du vill ha det av dina investeringar? Ja, jag vill ju se in. Det är därför man vill vara med. Uh, uh. Uh, och Det är också en riskfråga. Har jag inte insynen och förstår hur verksamheten rullar mm. på, då, då, har jag också, då, då stiger risken i, mm. i investeringen. Just det, just det. Vad är det mer du vill se i ett bolag som du ska gå in i? Det är, det är jättespännande. För att det är, det är, jag ser det allt som oftast att bolagen inte riktigt har koll. måste jag säga. Mm. De har koll på sin produkt man koll på sin teknik, men de vet inte vem som ska köpa den. De har inte tänkt att det finns en marknad. Jag frågar ett bolag dem, vilka är era värsta konkurrenter? Konkurrenter? De, inte, oh. de tänker inte så. Mm. Många alltså, entreprenörer de tänker att de, de har en sån fantastisk uppfinning, den ska revolutionera världen. Det är väl bra och mm. nästan gulligt. Men om man ska lyckas ska man säga, få skapa, skapa arbetstillfällen och utveckla tjänster så måste man också ha en kund någonstans. Och våga en relation till en kund. Fråga kunden vad är det du vill ha? Vad tycker du om och vad tycker du inte om? Mm. Det är där... Just det. Tycker jag tycker är spännande. Min spaning bland eh, startups är att grundare är kvar lite för länge. Mm. För det är framförallt, tror jag, i alla fall, grundare som har det här fokuset. och Vår produkt är så bra, mm. man kanske har det tekniska kunnandet. Men sen när man kommer i ett visst skede så behöver man kanske någon som kan lyfta blicken och se just det här just det. marknaden. Vad, vad tror du om det? Att, eh... Det är få. Men det är också någonstans Mark Zuckerberg någon där, som stannar kvar och, fun mm. och har funkat. Mm. Det finns några som lyckas. Ja, några. Och De riskerar att bli en slags ledstjärna för många andra och mm. då biter de sig kvar. Som ja, och jag tror också många kanske grundare borde backa tillbaka och bli någon slags eh, kreativ chef. Alltså mm. inte, inte ja, ansvara det. för verksamhet, Nej. utan fortsätta med sin forskningsverksamhet. Mm. lite mm. eh, Sen mm. alltså, tror jag mycket pengar strömmar in i de här startupvärlden som egentligen inte hör hemma där. Jag pratade med några aktieägare dagen som frågade som vad ser ni för svagheter i det här bolaget? När de så inga svagheter. Då har man liksom inte brytt sig om att analysera bolaget och jämföra med konkurrenter. Så innan jag investerade i det här Neox datadrivna bolaget, så att träffa tio motsvarande bolag. För att jämföra. Det är mycket roligare då. Mm. Ja, verkligen. V vad beror det på då? att det liksom kastas pengar då efter det här? Finns det för folk mycket pengar i riskkapitalfonder? Ja. Folk har för mycket pengar och tycker det är så spännande och kul. Och ser unga tjejer och killar som har bra idéer tycker man. Och så stoppar man mm. in pengar och så händer det inte så mycket. Men du som har varit med då i att bubblor har brutit mm. vad, vad ser du? Bang. Jag tror att det är bakgrunden som journalist är bra. Att vara lite kritisk och nyfiken och ställa väldigt mycket frågor. Mm. Och sen upptäcker man att nio av tio frågor kanske man inte får något spännande svar på. Men den där tionde frågan är jättespännande och avslöjar att det kanske är bra. åt mm. vilka, vilka branscher nu är du mer nyfiken på? Jag tänker i, i termer av investeringar. Då. Att, finns det någon sån där bransch du... du gärna skulle vilja gå in i? Jag tittar ju mycket på energifrågorna. Mm. Och De som jag träffar träffade i morse också med energi. Och jag tror att det är där vi kommer behöva mycket pengar in. För att det, vi måste förändra hur vi, hur vi använder Omställningen. energi. Omställningen? Ja, ja visst, allting från ja. koldioxid till, till liksom elbilar och vad det kan vara. Och där finns det mycket att göra mm. och det tycker jag är kul. Dels för att det är ett gott syfte och dels för att det är, det är många andra som uppfinningar uppfinnare som mm. finns där som det händer. Och Sverige är duktiga på det. Men hur särskiljer man då? För Det finns ju ändå många bolag som tycker sig ha mm. eller bidrar i alla fall till lösningen då ja. på klimatomställningen. Men hur särskiljer man dem som är lite liksom lyck... Eh, lycksökare ja, lyck och de som verkligen har svaret och vars produkt sen blir standard? För vet inte heller. Jag var nere i Bryssel här och satt i en techjury tech -jury, ja. och skulle döma ut de bästa och sämsta så. bolagen i Europa. Lite det som var... Talang. Fast... Ja, Lisa svarade. Och De svenska bolagen stack ut i den märkelsen att de och väldigt expansiva och såg utanför landets gränser. Alltså, tyska och franska bolag är väldigt introverta medan svenska bolag är väldigt mycket ute. Och det här ska vi sälja över hela världen. Eh, och det men måste ha göra med att Sverige är så liten marknad. Ja, så man ja, och det, det är bra, ja. det driver oss ja, att tänka det. större. Ja. Men det riskerar ibland att vi kanske tänker för fort och glömmer av att tänka på vad konsumenten verkligen behöver. Just det, just det. Eh, sparar du även i noterade aktier? Mm, Algon har jag som man jobbar i. Men sen har jag några som jag inte jobbar i, som jag ändå har pengar i. I Nia, de här som gör bildöverföringar mm. för mobiltelefoner och, annat, och filmöverföringar. De är väldigt eh, spännande. Jag tror bild på nätet är... Alltså folk tittar mycket på film. Jag är inte, jag är inte så själv, är inte förtjust i det. Jag går Nej. inte på bio fortfarande. Men, oh. men jag ser att alla andra, alla andra gör det, så det. och Sen har jag Storytel, som är samma sak där. Alltså. Lyssna på böcker. Jag läser heller böcker. Men jag ser att alla andra lyssnar och då investerar jag i det också. Jag känner samma sak. Jag älskar att läsa böcker. Uh -huh. Men jag förstår ju att jag är gammal gammalmodig. Ja, det gäller att se sig, sig själv också. Ja. Vilket borde vara det mer jag hade investerat i som jobbar Uh, vad tänker jag gillar Thule till exempel. Mm. Jag. Varför jag jobbar mycket med fritid. Människor lägger allt med pengar på sin mm. fritid. Uh, Cykelställ, nu har de investerat i ett bolag som är tält på bildtak. Mm -hmm. Jag själv vill inte ha tält på mitt biltak. Jag har ingen bil överhuvudtaget, men jag tycker det är bara spännande. Du är väldigt, jag tycker man möter många sparare som säger ah, jag gillar Apple, så jag har köpt Apple-aktier. Eller jag gillar eh, ja, men någon produkt, vad det nu kan vara. Ja, nu är det mycket Tesla exempelvis. Ja, just det. Eh, Tesla har också varnat för. Det här, jag, det här är rätt i men nu har jag fel. Ja, nu, <laughs> ja, precis. Nu har ju Tesla gått som tåget. Nu. Ja, jag inte men men du, verkar, du verkar kunna se casen då, utan att vara emotionellt engagerad i produkten. Ja, jag, precis. Jag, jag, Storytel använder jag inte själv, nej. nej. Och, och inte på eh, mycket på film heller. Och det kanske är en styrka. Att det lite, kanske är sunt för jag. Jag tror, att är, jag tror att det är ganska lätt att fastna i det här lite, att man vill lite med hjärtat. Mm. kanske, Snarare än att se. Visst är det andras hjärtan. Ja, men det är, väl fint. det är väl fint. Men du, jag tänker... tulle, är inte det den typen av bolag då som skulle kunna påverka som vi nu får en lite sämre konjunktur? Mm. Hur och det får vi ju. Mm. Jo, men jag tycker att de har redan fått en smäll jag senaste mm. året. till och med. Där det, det kanske jag har varit lite mer försiktig, ja. eh, eller mindre förhoppningsfull. Kanske. Och jag tror vi får en lågkonjunktur här under det här året, En mild lågkonjunktur, men inte djupare än så. Nej, för det, tänkte, för det är ju skillnad att prata om att vi, har, vi är inne i en avmattning. Det är vi ju alla överens om. Men, men lågkonjunktur är ju en... En lite annan sak också. Just det. Och vi har inte haft mm. lågkonjunktur på härnäst av Och mm. Jag trodde att vi skulle få en riktig lågkonjunktur. Alltså Att vi skulle se att eh, vi får en ekonomi som går baklänges. Mm. Men det verkar inte som det. Nej. Så Det här är ett av mina misstag senaste åren. Jag trodde att vi skulle ha en börs som gick ner förra året. Ja, för jag läste inte intervju med dig där du sa att du hade sålt av. Just det, jo, det var sant. Ja. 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 Jag trodde att vi, nu kommer vi in i lågkonjunktur och nu kommer vi ha en tråkiga två år. Men det inträffade inte så jag fick ju komma tillbaka och köpa Ja, för du stod aktier. ju inte på sidlinjen uppenbarligen. Nej, nej, jag köpte aktier sen efter, men det tog ett halvår av, av, av liksom tvekan. Mm. Mm. Och vad tror du då om börsen 2020, 2021? Mm. Jag tror att låga räntor är ett fenomen som vi kommer att leva med. Och Det gör att vi kommer att se pengar som hela tiden eh, söker sig in till börsen och det gör att någonstans vi har, en, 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 damp, alltså vi har en, en botten, börsen kan inte gå så långt ner för att räntorna mm. håller, oss, håller börsen vid liv. Och samtidigt har vi en konjunktur som inte blir så djup, utan, mm. alltså, negativ, utan en mild konjunktur. Så jag tror att vi kommer att ha en bra börs i år. Och vi kommer att se en starkare ekonomi redan under november-december som kommer tillbaka när jag läser runt och lyssnar på olika ekonomer. Mm. Mm. Nej, men så jag, jag... jag är optimistisk, eh, även om nu har virus och vill är stök just nu. men så är det alltid. Den här president... svanar är ju svåra ja, att och sen har, vi, sen har vi en svan i Vita huset som är inte är så svart. Men, ja. men eh, han är ja, svartfint Rör. kanske. <laughs> eh, men presidentval brukar ge oss en stabilare börs, så mm. det är väl ingen fara så. Precis, och kanske en drivkraft faktiskt för att lösa handelskonflikter och lite annat. också. Som man själv har skapat. Det tycker jag i det sig är ett problem fram, fram närmaste åren. Att ha en värld som är så fylld av... Ska man säga... Protektionism. Ja, men, och, men också en, en antagonism. Att alltså, man, man letar efter fiender mm. istället för att leta efter medspelare. Mm. Mm. Jag upplever någon slags nyfascism där man pekar på andras fel och inte sitt eget ansvar. Mm. Tänk om Trump sa att tar ansvar för det här, istället för att skylla ifrån sig. Jag, Åh, jag, har väldigt svårt men jag, jag förstår helt vad du menar. Att det känns som att eh, han behöver en fiende för att själv kunna ja, ja, ja. Eh, ja, stå stark. Liksom, ja, på något ja, och, sätt. Och jag är orolig att det är så här, om, om det nu blir ett brett avtal med Kina, vart riktar han ljuset sen? Är det Europa? Då? Det, har men ju det, det tror jag. Det tror jag. Det och sen tror jag. Även WTO skakar. att mm. Vi behöver en värld som samarbetar. Mm. Men det är väl typiskt en, en ekonomi då som har som säger, vunnit under 1900-talet och förlorar nu under 2000-talet. Att de försöker liksom peka på andras fel mm. snarare än, än försöka lära sig mm. själva. Ja, precis. Du var, om vi tittar på spararfrågor mer än, än börsen. Vilka frågor tror du kommer prägla sparmarknaden på 20-talet? Den är jättesvår. Um, jag har lite grann lämnat det, måste jag medge. Alltså medvetet ja. lagt det ja. bakom mig. Men nu är du ju Sparpodden. Så då ja, ja, precis. <laughs> Jag tror vi kommer att se konsumentmakt fortfarande som en viktig fråga. Alltså kan, kan konsumenterna få större inflytande? Vi kommer att se flera tjänster, flera robotar, flera olika som tar hand om ditt sparande. Mm. Jag tror att Klarna är på rätt väg i den bemärkelsen och Apple Pay också. Alltså betala var en viktig funktion för hundra år sedan. Mm. Men sen försvann den på vägen. Men nu är den på väg tillbaka för att nu vill folk handla väldigt lätt. Mm. Smooth payment som det ja. heter. Smidig betalning. Mm. Mm. Och Det gör att när jag lyssnar med ungdomar som är 25 år och frågar dem, när, eller vem kommer du ha ditt bolån hos, tror du? Mm. Då funderar de och så säger de, Klarna. Mm. Mm. Klarna har inget bolån. Det är lite mm. komiskt i sammanhanget. Mm. Men, men det säger någonting att hur man ser på världen. Att man vill ha en leverantör som sköter det här med pengar. Och så vill man ha en leverantör som sköter det här med intressen kanske, mm. fritid. Och så vill man ha en leverantör som sköter kanske jag vet inte vad, vänner, kanske ingen aning. om man nu ser det som en tjänst. Eh... Ja, men så har någon slags ekonomihub då? Som, Just det. För de här klana som ja. sköter allt det här Just det. eventuellt tråkiga jobb och Då här. tror jag att Swedbank eller Nordnet och andra får leverera till Klarna. Mm. Sen kommer du säkert ha kunder som är så nyfikna på aktiemarknaden att de kommer till Nordnet direkt. Men de stora grupperna som är lite halvpassiva eller helpassiva, mm. de kommer gå till aktörer som Klarna. Jag, jag kan ju tänka då att äh, det skulle kunna vara en bra utveckling, för finns det en hubb så kan ju den hubben lättare se till att det är jämförelser och jämförelser. Eller vad tror du? Vad, ja, det tror jag. Vad gör det det för? finns ju hubbar då som försöker just vara jämförande och tjäna pengar på annonser. Och Då tror jag man biter sig i svansen. Mm. Men tar man ansvar mm. och ser att vi ska faktiskt göra det här bättre och göra det mer upplyst, då, då finns ju hubben mm. Mm. som, är, som ska säga, en seriös mm. Mm. roll. Du, det, låter ju, det låter ju rätt optimistiskt ändå. Förhoppningsfullt i alla fall. Ja, men absolut. Det tror ja, jag. Men ja. samtidigt att de här stora drakarna kommer fortfarande tappa liksom bolån, försäkringar, mm. sparande och allt det här. Och vi kommer se en, en skog av små aktörer som lockar nördarna inom bolån nördarna inom försäkringar. Men sen så kommer vi ha stora mm. hubbar som mm. kanske heter Apple Pay, eller Google Pay eller Klarna eller något mm. sånt där. Just det. Det blir spännande att följa. Kommer du följa det fast du har lämnat? Ja, det tror jag, men inte, inte, inte 20 timmar om dygnet. Nej, det en, en timme om dygnet en kanske. kanske. En timme. Det får räcka. Ja, men det är bra. Du, Claes Hemberg, tack mm. snälla för att du kom hit idag. Jag är jätteglad för att få ha dig här eh, hos oss på Norden. Vad roligt att komma hit. Ja, är, du, är en, eh, du är en förebild. Vad roligt. Väldigt Rättekul. kul att ha dig här. Så tack så snälla för att du kom hit. På återseende. Ja. Hejdå. Hejdå.